IOL CRM i mobilen. Logga in. Klicka på mobil bredvid CRM. Klicka på redigera. Klicka på telefonnumret. Klicka på ring. Klicka på avbryt när du är klar. Kommer tillbaks hit. Om de inte svarar, klicka på svar. Om de svarar, ta anteckningar och spara. Klicka på spara. Kommer till nästa. Repetera samma sak. Ring. Avbryt. Svar om de inte svarar och spara. Så jobbar du med IOL CRM. Med Cube så kan du spela in samtalen också.